Att två tomtar inte är mer än munsbitar för en drake verkar Sanna och Pelle inte alls ha förstått. Om det inte hade varit för den låsta dörren hade den här berättelsen nog fått ett mycket snabbt slut. Ett gråtroll som kungen klarar även de mest erfarna tomtar av. För en drake krävs helt andra kunskaper och erfarenheter. Förhoppningsvis är de kloka nog att söka hjälp nu när de behöver den. Och den finns så nära.